står i kö. Ja. Så ni får hjälpas åt i sådana fall. För att jag kan vill du sjunga om det, Stefan? Nej, ja, det kan jag göra om du vill. Kan du inte göra det? Ja, ja, okej. Okay. Gör det nu. Vi får hjälpas åt då. Hör du sången de spelar på radio? Varje ord verkar handla om mig. Med min lyxiga klotgrill från Weber och alla tillbehör. Jag har tänger, pinsetter och penslar. Jag har hickor i spån i min glöd. Och mitten av köttet är blodrött, men själva ytan ska vara spröd. Här kommer kung av glas. Här kommer kung av överjobbad mat. Ah, här kommer kung av glas. Här kommer kung av översnobbad. Sen ska saltet klappas in. Hela trakten får njuta av oset när jag tar marmorerad filé och penslar med sås à la casa, men aldrig med kajpé. Får se vad det blir, alltså om det blir...